SK. Kämpa på. Om ni visar ni kan måla, ska vi visa vi kan råla. Tjena och välkomna till ett avsnitt av Sportklubben med Martin Broberg. Yes, när hallå. Satt du här senast? Juluppesittar. Ja, du var med Chosan. Då. Men du har varit med innan och det också? Och en gång innan med Alec. Tredje gången gilt alltså? Tredje gången gilt. Storartat. Mm-mm. Innan vi drar igång så vill vi som vanligt påa för matchen på söndag. Kalmar FF femma som ligger femma i tabellen och vi är... Är vi sjua? Sexa, va? Är vi sexa? Ja. Nej, Häcken. Bättre målskillnad, va? Osäker. Ja, det är ett getingbo. Vi kollar inte tabellen. Nej, precis. Jag kollar tabellen. Det är ett getingbo i alla fall mellan femte och elfte plats. Jag tror att det skiljer 5 poäng. 33-38 där mellan, om det är Östersund på elfte platsen och Kalmar. Så det är en viktig match. Och vi vill se på platsen förstås. Så klockan 15 på söndag så kör vi. Hur, ni har precis tränat. Ja. Och du har fått en mättad ton. Du var lite så här röd efter träningen. Nu har du fått en liten fin smink. Ja, det var ni som sa att jag var tvungen att makeas. Ja. För att ni tyckte att jag såg röd ut efter träningen. Men vi har just tränat. Jag körde lite också faktiskt. Jo, men det hör ju inte till vanligheten att man kör på en mättad make. Nej. När man kliver upp på morgonen, kan jag säga. Men ja. Vad kör du för make då? Har du sminkat någon gång eller? Brukar du göra det? Nej, där man kan använda väl typ något form av typ textstift. Textstift. Om man eller vad fan det heter och sånt där. Typ för att ta bort akne eller? Ja, men kanske man har någon sån här finne någonstans eller vad heter det? En sån här liten plit eller vad heter det? Ja, det vet jag inte. Ja. Vagel i ögat, finne. Ja, vagel i ögat. Finne får man inte, eller bara får man någon. Jaha, lite bara sån här. Ja, typ så där man bara. Ja, jag fattar. Ja, men det är bra. Mm. Men var det bra träning eller? Det tyckte jag. Mm. Full fart. Och vi var lediga igår så att vi tryckte på det då, ordentligt. Och spelade lite taktiskt inför söndag. Mm. Det var ganska många med i träningen då. Mm. Kändes det som. Ett par junisar var uppe också och fyllde ut det. Så att, Vilka är som är med som jag kör nu utav frekvent? Jag såg att Brorsson var med idag va? Ja, Brorsson. Loen, Mirsa. Toran, ja. Ja, Mirsa Toran och Micke Loen. Det är väl de två som har varit med i princip så gott som varje träning. Kämpfer vill vara med lite grann, eller Johansson? Ja, inte på länge faktiskt. Nej, okej. Okay. Vet inte vad det beror på, men han har inte varit med på länge. Utan det är Micke och Mirsa som har varit med. Tar de för sig eller börjar liksom det ta färre? Jag tycker mer och mer, tycker jag. Mm. Det är alltid så lite... Jag kommer ihåg själv när man kom upp. Man var lite smånervös så. Mm. Men jag tycker att det där borde i alla fall ge med sig nu. De har varit uppe så många gånger och känt på och tränat. Så att det känns som att nervositeten borde inte finnas där i alla fall. Nej. Utan då kanske är så att man inte vågar trampa direkt någon annan på tårna. Men jag tycker att de tar för sig så mycket de kan. Sen tror jag att det finns mer att hämta där också. Mm. Och sen en klassisk match genom gång innan förstås. Ja. Hur ser en sån ut med Axén och visst Axel och de kör bägge eller? De har lite olika delar de ansvarar för eller? Ja, Axel kör väl mest så här 2 dagar innan. Ja. Videoanalyser, hörner. Ja, precis. Vi går igenom motståndet. Hur de försvarar sig, hur de spelar anfall. Och olika typer i spelet liksom, och vilka spelare vi ska se upp med och lite så här förväntad elva, vad vi tror de kan ställa upp med och så vidare. Mm. Så att, det är mycket man får ta in. Och, ja, vad kan man säga, matchpreparationen börjar redan nu. Mm. Vad säger de då? Vad ska vi se upp med? Alla pratar om Rasmus Elm. Nej, men Kalmar har ju varit oförskämt bra på slutet. Alltså, de har väl varit... hetaste laget i Allsvenskan säger ju tillsammans med AIK kan jag tänka mig. Tillsammans med AIK kanske. Ja, jag har inte så koll på. Men Kalmar har ju i alla fall gått och klättrat. Så att, nej, men det är ett bra lag såklart. Och de är passningsskickliga. Tekniska på mitten. Där inte så stora och fysiska
som vi brukar ha i svensk fotboll. Det är inget Göteborg liksom vi möter, utan det är ett spelskickligt lag som vill leta i en trä och spela genom mitten. Och, så det kommer bli en rolig match att titta på, tror jag. Mm. Och vi slipper en av brassarna avstängt. Ja, det är bra. Jag tycker han är deras bästa. Okay. Fast Alec gillar ju Romario väldigt mycket. Han är väldigt noga med att betona att han haft dem i Gais också. Liksom, att det var han precis. Eller hur många gånger han sagt det? Han vet ju exakt vilka det är. Ja. Känner dem ut och in. Men jag gillar han Ismael i Kalmar faktiskt. En duktig fotbollsspelare, verkligen. Var lite stökigt i våran backlinje, har jag hört. Att Dai har haft lite ont och ja, det har varit lite småskavanker. Och Lorentzon har inte kört i veckan, eller? Nej, Lorentzon har inte kört. Dai tror jag kunde träna till damen. Liksom, om det hade varit liksom, vad ska man säga, match idag, typ, eller match imorgon. Så att han hade kunnat träna till dag. Det tror jag inte det var något problem där. Så att, han är inte så orolig för. Mobergs huvud? Mobergs huvud, ja, han var också med och tränade fullt idag. Så han känns också bra och och aktuell inför matchen. Just det, då har du ljusnat en aning. Från... Ja, men det tycker jag. Det är liksom två ganska viktiga kuggar ändå i backlinjen. Det är ju halva vår backlinje som har varit under väldigt stora delar, kanske hela säsongen, ordinarie. Så att, det är klart. Såg du bilden väl ut på Instagram i veckan, eller? Med fyra yttrarna. Omo, du, Ja, precis. Ja. Följde du kommentarerna något, icke. Eller? Icke. Det var väldigt jämnt. Det var någon som hade liksom sammanställt det där. Liksom, okay. Att det var, nu vet jag inte resultatet exakt, men Nej. Det var tajt i alla fall. Ja, jag kan tänka mig det. Hur ser du på den konkurrensen? Nej, vi är ju fyra ganska olika spelare allihopa, skulle jag säga. Alla har sina olika styrkor och svagheter också. Så att, det är ju extremt bra att vi har så pass många alternativ, tycker jag. Och kan ändra på matchbilder och ställa upp på olika sätt gentemot motstånd och så vidare. Sen så jag och Nahir kan väl spela på, eller var det Mike? Ja, det var Mike där, men Nahir är ju också ytter. Ja, men han då är ju, precis, vi har haft lite avstängningar, så då har han spelat uppe det, men han är ju också. Ja, precis. Ja, men säg att Omo och Ferhat mer är rena yttrar då. Medan jag kan väl spela mer centralt och spela på en kant, och det kan ju både Mike och Nahir också göra. Och vi är olika rakt igenom, tycker jag, men alla är väldigt duktiga. Och som jag sa, har klara styrkor och liksom är bra på sina saker. Du, i veckan så hade vi U21 match mot Degerfors. Då var det ju nummer 10 där i rödvita laget. Jajamän. Hur gammal är lillebror, vad heter han? 17. 17. Andreas Jansson heter han. Jaha, han heter inte. Vi är samma pappa men inte samma mamma. Ah, det är så. Ja. Okay. Så att, men han är 17. Så han kan inte leva på ditt efternamn alltså? Nej, men han kan leva på att vi har samma blod. Samma blod? Ja, är det, är det pappan jag fått blodet från? Ja, det är som det ser ut. Såklart. Nej, men det är ju. Och farsan är ju fotboll på sin tid, tänkte jag säga. Så att, det kommer väl någonstans därifrån, även fast han inte verkade ha i närheten av den teknik varken jag eller Andreas har, så har vi tydligen fått en hyfsad teknik i alla fall, både jag och han. Håller han med om det själv eller? Farsan? Ja, eller ja, pratar han om svunna tider liksom, när han var yngre? Ibland, ja, men han säger bara att han brunkade med. Brunkade? Ja. Var ett halvbror alltså? Har du... Ja, men jag säger att han är min bror. Ja. Det känns som att han är min riktiga bror. Och så har du, hur ser familjesituationen ut i övrigt? Och sen är ju min stora syster i Karlskoga också. Ja. Och min lilla syster har jag nere i Malmö. Och där har ni samma föräldrar eller? Ja, min stora syster och lilla syster. Precis. Ja. Och sen så, ja, morsan och farsan bor kvar i Karlskoga. Hur ofta är du hemma? Så ofta jag kan faktiskt. Ganska ofta. Det har blivit mer i och med att jag flyttade hem till Örebro, så blev det ju... Ja, jag säger hem till Örebro, i och med att det är som hemma. Typ. Och då är jag mest in hos syrran. Och träffar hennes två små grabbar. Ja, just det. Så det är extremt roligt, tycker jag. Så det känns som att det är några som kommer hålla ställningarna kvar i Karlskoga då? Om de har fått barn och så. Ja, men så är det. Så är det, tror jag. Och syrran brukar tjata på mig att jag ska flytta hem till Karlskoga efter karriären. Hur ser du på den sannolikheten? Jag är ganska... Jag säger inte att det aldrig kommer hända, men jag ser att det ska mycket till, om jag säger så. Du känns ju som att du trivdes rätt så bra i den här lite storstadskostymen. Jo, men jag trivs väldigt bra här också, som stad. Det här är ju, tycker jag, lagom stort. Men som du säger, jag trivs väldigt bra i Stockholm också. Det,
tycker det är skönt med lite fart och fläkt och att det händer saker och att man kan gå ut på stan utan att det liksom är en stor grej liksom. Ja, och mer eller mindre dött. Och man kan träffa människor och prata med människor. Och det är nya människor framförallt. Ja, tycker om att träffa nya människor. Och integrera mig med dem. Nej, men vad fan, det, vad ska man säga? Det, ja, det var fint. Integrera. Ja, men, alltså, jag tycker det är väldigt kul att lära känna nya människor. Ja, men du är en social prick. Liksom. Ja. Skulle du säga att du har jobbat på din dialekt, eller? Nej. Inte alls? Nej, inte jobbat på. Men den försvann med tiden. Framtiden. Ja, men, eller är du sån som ställer om när typ morsan ringer till dig? Hör man då att okej, nu är det en från Karlskoga som ringer, eller? Så att du svänger väldigt. Om du frågar Daje så säger han att jag förändrar hela tiden. Ja, han gör det. Ja, men de där hemma tycker inte jag gör det. De tycker ju att jag pratar förskräckligt. De tycker jag pratar stockholmska eller närkingska, har det blivit nu till och med, säger de. Ja, men det har det inte. Nej, men farsan sa ju det senast när jag var hemma här att jag pratar, låter som en närking nu. Men de pikar dig lite, eller? Ja, för jag har ju lite supportrar som är sådär. Men fan, jag gillar ju Broberg, så han är grym. Alltså, men, pratar han liksom? Ja. Nej, men det, alltså, det försvann med tiden. Det är svårt att säga när och hur. Men jag menar, om man omringas av en bunt av liksom bebodda Stockholm och i min ålder, så då pratar de ganska ordentligt. Ja. Liksom, Stockholm ska man umgås mycket. Och då, på något sätt så... Om man får välja mellan Karlskoga och Stockholm, kanske man drar lite åt Stockholmshållet, eller? Du som närking. Ja, jag som närking. Jag vill kanske. Ja, det gör jag nog. Men jag vill inte uttala mig den frågan. Jag vill inte få hela Karlskoga emot mig. Eller hela Stockholm. Men det är klart att... Har du starka band till Karlskoga? Fortfarande? Och bygden, både ja och nej. Men som jag sa, min släkt är där och min familj därifrån. Och Degerfors som lag och sådär. Och jag är uppväxt där. Ja, men alltså, jag följer ju dem resultatmässigt. Ja. Inte så mycket mer än det. Jag är inte så på valla och kolla liksom. Nej. Men jag följer dem resultatmässigt och hoppas att de lyckas reda ut stormen som de ser ut att göra nu ändå. Som blev. Det blev stormigt för dem den här säsongen också. Mm. Men det ser ut ändå att lösa sig. Men annars så har jag väl... Nej, som jag sa, familj och sen såklart mina närmsta vänner, som säger mina barndomskompisar och de som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, de finns ju också där fortfarande och umgås jag väldigt mycket med när jag är hemma också. Just det. Hur utstakad var fotbollsvägen i ditt liv liksom? När kom det in tidigt liksom? Ja, jag kommer ihåg mamma sa alltid att så fort jag vinner på en leksaksaffär så kom jag alltid ut med en boll. Alla andra kom ut och ville ha, eller hade kört bilar eller något sånt där och jag stod bara och kollade på bollarna. Även om det var en liten boll eller om det var en fotboll. Eller, alltså, det var bara så varje gång. Mm. Och sen så länge jag kan minnas så har jag bara spelat fotboll. Jag var på gården nedanför. Vi hade som en liten gräsplätt mellan två kvarter typ. Där vi hade mina två fotbollsmål som jag alltid spelade på. Mm. Dag och natt tänkte jag säga. Så att, bodde du i radhus eller villa? Eller? I radhus var det. Ja. Och då hängde du med kvartersgrabbarna typ. Och lirade. Ja. Så man spelade ju varje dag typ efter skolan och så tränade man ju på det och sådär. Men alltså, så länge jag kan minnas så har jag kommer ihåg att jag trixade ju väg, alltså när jag gick till mitt dag, eller lekis då hade jag alltid med mig fotboll för att det var en bit att gå. Mm. Då gick man cykla, ja, man gick och trixade eller gick och dribbla, man gick och sparka på den liksom, på vägen till dagis, eller lekis. Mm. Heter det lekis? Ja, jag tror det. Ja, lekis heter det innan man börjar. Ja. Förskolan kanske man säger. Ja, förskolan säger man då. Ja, men ja, då hade jag i alla fall en boll också i fötterna så. Nej, men det är väl det jag minns. Inge Nobelhallen? Alltså, jag har aldrig varit... Alla mina kompisar också har spelat hockey, men jag har aldrig gjort det. Nej. Har du varit där då, hängt? Ja, det har jag varit. Och kollade lite... Har du räknat ner det i ramsan? Kan du den eller? Nej. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Nej. Och så kör de hata Örebro. Nej, det visste inte. Nej. Det är roligt när de gör det. Jag gillar inte att hata. Nej. Hata, hat. Älskar kärleken. Mm. Den är fin. Väldigt det är ju, jag såg han i somras, Magnus Karlsson, när han var med Weeping Willows. Okay. Grymt bra snubbe. Kommer av mig lite. Men du, Astrid var ju här förra veckan. Då sa han att han var helt, han var helt överlägsen när han var yngre. På plan liksom. Känner du igen den bilden? Hade du lätt att dominera? I alla pojkserier. Ja, men i alla pojkserier som jag spelade i så kändes det så. Mm. Ja. Sen så när man kom upp och spelade, sen fick jag komma upp ganska tidigt och spela med äldre. Och då förstod man ju ändå att de här är mycket bättre. Alltså då liksom fick man på något sätt första gången konkurrera med folk och liksom vad är det då som är stora? Fysiken mest, ja.
Fotbollsmässigt var man ju på samma nivå ungefär. Mm. Så att, ja, jag kommer ihåg första gången jag var uppe, det var med KSK, det var med deras 88-87. Ni var ju kanske sportklubb sista året där. Mm. Då var man väl kanske 14 eller något. 13-14. Mm. Annars var det så tidigt. Ja, vad jag kan minnas var det ju ganska liksom inte enkelt. Men alltså det, ja, i de här pojkserierna så gjorde jag mycket vad man ville. Typ. Mm. Musiken då? För du känns ju som att du gillar ju när vi är nere och kör på TV så är det ofta du styr spakarna och du gillar att sjunga och sådär. Och ja. Finns det i släkten på något sätt? Eller? Ja, men det finns det. Farsan och morsan också. Morsan är ju... Spelar, lyssnar mycket? Lyssnar och sjunger mycket. Alltså, så här, morsan har ju alltså, sjungit i kör och sådär. Och har varit med och lyssnat och varit med när hon har haft i sin gospelkör. Så att du lyssnar när de har sjungit när jag var mindre. Mm. I kyrkan eller? Ja. Och sen farsan var med i någonting som heter Korprocken i Kaskoga. Ah, ja, det känner jag igen. Ja, och man är med som företag och anmäler sig och startar band. Så. Och han har mycket, sjungit mycket också. Man kan, vad jag minns tillbaka liksom, hela tiden när man åkt bil och sådär. Mm. Vad spelade han då när du satt i bilen när du var yngre? Då var det för de körde med... de körde lite Magnus Uggla. Mm. De hade en Noise-låt. Vi tycker Noise. Ja, ja, med Steva. Ja. Mm. Dolce vita de juva livet. Den kommer alltså det var ekade i högtalarna i bilen när man åkte. Det här Degerforsbandet som återförenades i somras. Det vet inte. Ja, nu skulle jag inte tagit upp för jag kommer aldrig på dem. Nej, jag vet inte vilka du menar. Men de sa det i slut, det var ju något stort. Jag tänker att de kanske kollade in. Nej, Peter Samuelsson vet ju garanterat. Ja, men det vet jag. Så jag kanske får kolla upp dem här. Ja, men lite svensk låter det som, eller svensk musik. Då eller ja, alltså när jag var, ja. Och som jag sa, det var ju raka motsatsen till morsans gospelkör liksom. Det var ju inte Magnus Uggla då liksom. Hängde du något i kyrkan själv eller sprang du inte där? Mycket, nej. Bara då när hon, när de hade kör typ. Jag var inte med varje gång, men ja, en del gånger liksom. Mm. Grymt. Mm. Och så har det gått lite i arv då? Du... Ja, och sen började jag spela gitarr när jag gick i sexan. Ja. Jag skulle börja med piano först, men det var för svårt tyckte jag då. Mm. Det var jag gick i femman tror jag. Och sen jag gick i sexan och började sjuan så började jag gitarr. Och sen fast när jag, för man lärde sig ganska fort och då på något sätt ja, får man något typ av, i alla fall jag, när man känner att man förbättras på något får man något beroende lite slash man bara vill ha mer ungefär. Mm. Så lärde jag mig att spela gitarr och i slutet av nian där så kunde jag spela gitarr ganska bra. Eller ja, tillräckligt bra för att... Spela till band och grejer eller? Icke. Nej. Men det tog lektioner varit... på kulturskolan? Och... Nej, nej, alltså gitarren var jag bara med våra musiklärare på Skrantaskolan. Som Skrantaskolan? Jag Skranta. Skranta. Mm. Som jag var inne på raster och typ när man hade hål, typ två timmar så gick man in och satte sig och lärde sig. Drömt lite om den karriären, eller? Ja, men det har jag. Det har jag sagt länge, att om jag inte skulle ha på med fotboll så kanske hade varit någonting förhoppningsvis inom musik. För jag tycker det extremt alltså mäktigt att kunna och jag tycker de är alltså musiker och ja, allt inom om man producerar eller vad man gör så jag tycker det är konst och den biten i sig så att det är ett ja, någonting som jag tycker är väldigt intressant och roligt. Syrorna då? Kör du, spelar de något? Nej, inga instrument så. Det gör jag inte, men de kan också gillar att sjunga också. De musikaliska. Ja. Så många gånger vi har sjungit tillsammans. Nej, men det, gör ni det där liksom, när på julafton och påskar och sånt där? Kan det bli mycket? Jo, men jag och syrorna, vi sjunger på typ så här morfars när han fyllde 70. Eller var det 80 han fyllde? Kanske 80 han fyllde. Och då kör ni lite rim och lite så. Ja, men då har jag med gitarren och så kör vi några låtar typ. Och samma sak när farsan fyllde 50 körde vi. Sjöng vi lite för hand typ. Kan man boka familjen Broberg till någon? Ja, man kan boka Martin Broberg i alla fall. Man kan det. Med gage, tänkte jag säga. Ja, jag ska säga det. Han är dyr. Du har sagt det först själv. Du, vi ska faktiskt testa dig. Jaha. Känns det okej, eller? Nej, inte nu när du säger det. Jo. Nu har vi pratat mycket om musik, så jag har faktiskt gjort en... vi känner ju varandra hyfsat väl. Och jag delar ju musikintresse med dig. Så jag har... Nu känner jag. Jag tänkte nu att vi ska köra en klassisk introtävling. Jag har... Jag har 10 låtar. Det är kanske lite väl mycket, ja, eller? Ska köra fem låtar. Fem lättaste. Välj ut de fem lättaste. Och vad ska du ha för att få godkänt? 3, eller?
Fyra? Nej, tre. Två, tänkte jag säga. Två är ju godkänt egentligen. Ja, och tre är ju... bra, fyra är mycket bra då. Och fem är ju felfri. Mm. Men då tar inte jag med den här låten som vi hade innan. Jag skulle inte säga någonting. Ja, vi börjar med ett band som jag vet du känner till i alla fall. Men det är kanske inte den mest kända. Det här är melodi nummer ett. Skulle säga Green Day. Ja, det är rätt. Bra, Martin. Gillar du dem? Jag vet ju, man har ju hört dem mycket under uppväxten typ. Ja. De slog väl typ igenom när jag gick på högstadiet. Ja, med Ducky-skivan. Ja, det kanske var. Jag har inte koll på vad deras skivor heter. Men, det var men den här, Basket Case basket då, case Welcome to Paradise precis, och When I Come Around. Då. American Idiot. Ja, den är senare. Är den där? Ja, den är senare. Okej, okay. Men den här Boulevard of Broken Dreams, vad heter den? Också fin. Den är på den. Nej, också senare. Ja, senare. Okay. Det här är 94. Ja, du är ute knappt. Ja. Var Basket Case var tidigare? Alltså, det är 94. Aha, var okay. Gammal var du då? 4 bast. Nej, då lyssnar inte jag på det. Det är bra att jag kan ta den. Du har nog ett annat slå igenom album än vad jag har. Ja, okej. Okay. Du, då tar vi melodi nummer två då. Yes. No. Amy Winehouse. Bra, det är för lätt. Men det är bra att du tog mig, för nu är jag godkänd. Nu är du godkänd. Ja, du måste ta det svåraste. Ja, är det något du lyssnar på också eller? Ja, det här är jag lyssnar på. Ja. Det här är skönt att sjunga. Ja, men då kör vi den här. Men det är nummer tre. Ja. Det här kan jag inte. Nej. Den är lite lurig. Det är R.E.M. Ja, okej. Ja. Känns som jag borde kunna. Du känner igen bandet halva. Mm, det vet jag inte. Ja. Två av tre. Det är ändå... Det är bra. Godkänt än så länge. Ja, absolut. Leta inte upp. Nu tar jag en lite luring. Det här är... Det är väldigt många fotbollslag som kör den här som är ramsa. Den är omgjord. Från originalet. Så okay. Låter så här. We come on this loop, John B. My grandfather and me. Around Nassau town we did run. Ah. Man känner igen det här ordentligt. Ja, det är fint ju. Ja. I feel so broken. I wanna go home. Den är lite svår. Vilka är det? Det band som heter Beach Boys. Men det vet jag vilka det är. Ja, du har ju koll. Surfing USA. Och... Ja, exakt. Vi fortsätter lite på brittspåret då. Där vet det kunde att jag tagit ju. Varför chansar inte på något? Ja. Men du är ändå godkänd. Du har ju ja, letat det tillbaka. Sant. Vi tar sista då. Men det är nummer fem. Mm. Det här är något jag ska kunna, va? Ja, men det är ju lite åt... Du brukar sjunga Oasis liksom. Jo. Det är lite samma... Fyra bokstäver. Börja på P. Då känns det som att då ska jag hitta det. Nej. Pulp. Kanske inte lyssna på. Nej, faktiskt inte. Bra band faktiskt. Faktiskt, bra. Men du är godkänd. Två av fem ändå. Vad sa vi godkänt? Var lite nervös blev du eller? Ja, lite. Ja. Men är jag bra. Är glad att jag fixar det. Ja, jag med. Du, vi ska prata lite framtid med dig. Alltså när vi gick ut på sociala medier så var det ju var bra action bland spelarna. De brukar ju inte vara så där. Nej. Och då förstod jag kanske att det var en het potatis. Kring framtid och så för dig. Det är väl någonting ni kanske har pratat om där nere. Ja, vi har diskuterat det här upp också med både Sköldmark och med, ja, Alec och Simon också. Har gjort. Så att, men det är väl läget är väl så att jag har tackat nej till ÖSKs sista i Brunnen som de har kommit med. Om en förlängning då av mitt nuvarande avtal. Mm. Som då går ut nu efter säsongen. Så man kan säga ja, att jag har utgående kontrakt nu. Från eller ja, nu. Var det ett svårt beslut att ta? Väldigt svårt. Mm. För det är inget beslut som jag tagit utifrån vantrivsel eller på något sätt sånt.
Utan det är egentligen bara för, eller det som mina drömmars mål. Att jag alltid sen var liten drömt om att spela i Europa. Mm. Eller någonstans utanför Sverige. Mm. Och helst någonstans då i Europa. Och testa på det där livet liksom. Mm. Och nu kan den chansen optimeras att, ja, att läget är som det. Hur mycket vet du om sånt liksom? Klubbars intressen? Och... Det är klart att jag hör mycket. Och det är mycket snack om intressen och så vidare. Mm. Sen så ska det bli... ja, saker som är konkreta på papper också. Men ja, jag är optimistisk och tror och hoppas att jag kan, att det kan dyka upp något äventyr som jag tycker är roligt. Liksom. Är det därför liksom, har ÖSK ställt ett litet krav på att vi behöver veta nu för att kunna börja planera för 2017? Ja, liksom? Och jag sa ju till dem att de liksom känner att de hittar någon som de vill ta in istället då för mig nu. Och då får de göra det liksom. Eller inför nästa säsong liksom. Sen som jag sa tidigare så, till dem jag snackade med där ute så är det ju ändå ja, det är mycket som ska klaffa för man ska hoppa på ett äventyr och det ska stämma bra med klubb och så vidare, hela den biten. Så att det är inte hugget i sten att jag försvinner till något speciellt land eller någon speciell destination, utan vad som helst kan hända och jag menar det finns även ser du ändå alltså att du skulle kunna spela ÖSK 2017 också trots att du har stängt dörren nu eller? Ja, det är absolut inte omöjligt alltså, men som jag sagt mitt mål och min prioritet ligger att ta mig någon annanstans till Europa liksom, att prova den biten. Ge mig själv den chansen att prova. Så det handlar egentligen inte om lön, om vi skulle säga att ÖSK kommer, vi trycker upp den 30 lax till eller 10 eller liksom. Nej, just nu är du inställd på, du vill testa vingarna lite. Ja, och liksom hade det varit ekonomi så hade jag bara varit ute för att bestämma mig, och något som hade varit ekonomiskt bra, då hade jag nog redan skrivit på för en annan klubb om det hade bara varit den biten. Okej. I somras eller? Nej, men man kan ju skriva sånt här pre-contract typ. Ah, ja, alltså, ja, som börjar gälla från de här 1 januari. Ah. Om det hade handlat om det. Utan, nu kände jag efter ett tag, även fast jag hade fått de erbjudanden också, att det är inte det. Utan jag vill prova någonstans. Jag vill prova mina vingar ute någon annanstans, i något annat land. Så är situationen. Hur uppfattar du hela den här grejen när det var något, jag vet inte om det var Fotboll Direkt eller något medium som läckte att du hade en klausul som du hade utnyttjat. Ja. Och det är ju så det har varit, så har vi förstått nu. Hur upplevde du den stormen som var? Det var ganska mycket supportrar som var alltså lacka. De lacka kanske både på dig och på oss som klubb. Ja, men grejen är, vi båda hade, klubben hade sin rätt att, vi hade båda kan man säga en klausul. De hade sin rätt att säga upp med mig och jag hade min rätt att göra samma sak. Så det var en ömsesidig klausul liksom. Det var inte bara jag som hade. Nej, men nej, det är klart att det blir minns du anledningen till klausulen liksom? Nej, det var den viktig mer, för dig när du skrev på? Det var mer eller? Just ur en faktor att, för då låg vi ju på nedflyttning när jag kom hit. Det var en faktor då i att typ om vi skulle åka ur eller något sånt där. Ja, just det. Att då ville inte jag vara kvar i Superettan mer än ett år om vi inte skulle gå upp typ, förstår du? Okej, det var den biten. För då, man visste ju ingenting när jag skrev på. Det var samma sak. Vissa var ju griniga att jag kom hit. Och du var lite skadebenägen då också. Ja, eller? Jag hade ju inte spelat en match på våren. Och jag kommer ihåg att det var inte bara frid och fröjd. Vissa tyckte det var jättekul att jag kom hit och kände igen mig från Degerfors. Och sen vissa hade ju ingen aning varför jag skulle ta hit. Han sitter på läktaren i Djurgården typ. Som tror jag fick svälja sina ord sen. Men vart var vi? Ja, du var där. Vad ledde jag in på? Nej, men lite hur var du minns av själva förhandlingen där du skrev på. Ja, men det var på, så. Liksom. Att, men du har ju nämnt liksom, superrätta. Ja, men att det var man, jag kände så här, min utveckling, men man hade inte råd att vara i superrättan då för länge. Nej. Om det hade blivit så. Hur ser du på eventuella reaktioner nu sista 5 matcherna? Jag hoppas, alltså, jag kommer ju göra mitt för laget de här 5 matcherna som är kvar. Och göra mitt bästa. Och jag vill vinna varje match som är kvar. Och sen så får vi se vart vi hamnar. Och sen får folk tycka och tänka.
egentligen vad de vill, för det gör de annars också. Ja, jag pratade lite med Magnus innan, och då sa han att någonstans måste man ha respekt för spelaren. Liksom, vi som klubb, vi letar kontaktlösa spelare för att det är liksom... Det är där vi kan konkurrera. Vi har inte råd att signa dyra spelare. Nej. Så vi jobbar så för att få in spelare. De måste också ha en respekt för de spelare vi har som på något sätt går lite samma väg. Liksom. Att det är, så han sa inga hard feelings, men det är klart vi hade önskat att ha det kvar. Liksom. Ja, precis. Vi snackade med Simon om det också. Och de sa ju det, vi har ju respekt för ditt beslut och allt det här. Och, ja, vi har varit jättenöjda med dig och vi är jättenöjda med dig och vi hoppas de här fem matcherna ska ännu förstärka det ännu mer liksom, och som är kvar och det var som jag sa, jag har ju vetat om det här ett tag och jag känner att jag har varit liksom gjort exakt allt jag kan för att vi ska vinna varje match i varje situation, så det handlar inte om det utan, men det är precis som du säger, det är klart att det optimerar, det är ju en annan en, som jag sa, en ännu större chans att på något sätt uppfylla en dröm som jag har haft när jag var liten. Så hur ser du på kritiken att du kom hit och dansade en sommar? Att du var grym och sen inte har... Det var lite skadebekymmer i år förstås. Ja. Nej, ja. Alltså, dansa en sommar. Jag tänker att efter fjolårets säsong så måste du... Alltså, då måste ju världen ha öppnat sig på något sätt. Jag vet inte, har den... Jo, känns det som att den har blivit lite mindre nu efter den här säsongen? Nej, eller? Det skulle jag inte vilja säga. Nej. Utan mer att liksom fotbollen är så här. Det är upp och ner och det är inte alltid... liksom går spikrakt uppåt. Jag menar, nu blev jag skadad första matchen och missade i princip hela våren. Bara en sån grej sätter ju, kan man säga, lite spår när man kommer tillbaks och att man liksom inte känner sig helt hundra fysiskt sett i kroppen eller kanske i låret eller såna saker. Mm. Och det är, sånt spelar in i liksom sitt presterande på plan och såna här saker. Sen så känner jag att jag, precis som laget, vi har haft... lite för djupa dalar under matcher. Mm. Och då är inte jag som förra året kanske varit där och liksom burit det, vad man ska säga, som man gjorde på hösten förra året, delvis med några andra, så många fler ändå liksom. Mm. Jag menar, även fast vi kunde ha en dålig match så kunde jag kanske sluta stort där, gjort två mål och vi vann den där till slut. Alltså. Mm. Så att riktigt så har det väl inte varit i år. Sen så har det ju som jag var inne på förut när jag diskuterade med några, att eller som jag är inne på nu också när vi pratade om konkurrens. Det är ju vi en helt annan trupp i år. Alltså vi är betydligt fler som kan spela. Och som, jag menar, går man sönder så har vi spelare som kan ersätta och så vidare och så vidare. Så att det är också en grej som gjort att det inte märks av så mycket om man säger så. Mm. Finns det en risk att vi ser dig i en allsvensk konkurrent? Ja, det skulle jag ljuga om jag sa nej. Mm. Men ja, det är inte där jag har mina tankar om man säger så. Det är inte där du hoppas på? Nej. Vi har fått in lite tittarfrågor också. Om du inte har något annat att vi pratar om. Nej, jag känner mig ganska klar där med den. Det är bra. Golf har jag fått en fråga om. Golf? Ja. Vi ska se, du gillar golf. Nu spelar fotboll och du vill hålla bollen på planen. Liksom. Eller du vill ju hålla den på planen. Ja. Liksom. När jag ser spela golf verkar inte ha riktigt samma mål. Det är någon som har sett det. Du verkar dra dem åt alla möjliga håll. Lars Bolin. Ja, för detta styrelseledamot. Jag tänkte precis säga det. Har du sprang på han? Jag är från Lars Bolin. Ja, vi var ute på landet ett par gånger i somras. Och då var han där. Han tog, spelade ihop i samma boll? Nej, eller? Han gick någon boll före. Men det är ganska enkelt att slå kort och rakt när man står på damtio och spelar också. Så, om han gör det. Så jag menar. Men nej, jag har 14 i handicap. Det är okej. Vad är han? Vet du eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Åkesson undrar varför du alltid kör så bräschiga och dyra kläder. Det är onödigt, glider du inte mjukis istället? Okej, ja. Ditt modintresse och kläder, berätta lite. Jag bryr mig om hur jag ser ut och vad jag har på mig. Men sen så handlar det inte om prislappen på kläderna, att det är det som är viktiga. Om det var nu en seriös fråga, ingen aning. Nej, det var inte så mycket seriösa frågor vi fick. Det brukar inte vara det. Mer från Micke Almbäck. Vi fick ju en också om framtidens torg. Där de hade lagt något förslag. Men det gäller Örebro. Det är inte Karlskoga, tror vi, Joel Höglund som har ställt. Han brukar skicka Karlskoga, lite. Precis. Ja, men det är Örebro. Det är ju Lennart Bondesson och KD som har lagt förslag. Har du följt, du har följt den politiska förslaget, eller? Ja, men det tycker jag är väldigt bra. Ja. Få människor samlat till. Och träffas. Ja, träffas. Ja. Du, till sist. Mm. Hua Hin. Hua Hin, ja. Ja.
Blir det dit du åker i november? Drömmer du om det här? Ska du flytta dit och spela? Nej, det ska jag inte. Men vi ska dit på semester när vi lediga här i november. Vilka är vi? Jag, Daje och en till polare till mig som heter Robin. Mm. Eller polare till Daje också. Vad gör man där? Solar, badar? Vi ska spela golf. Oh, Lars Bolin kanske ska med. Bättre på. Ja, vill ha med all. Du aktar det, för han kommer, då kommer han och bokar flyg. Knacka på. vi ska dit spela lite golf och ta igen oss. Mm. Jag har en sista fråga. Det är mest utifrån mitt eget nyfikenhet, eller min egen. En Bombo som är med och kör nu. Har du en Bombo? Belgien. Ja. Har du hunnit få något intryck? Jag såg han på U21-matchen. Mm. Då var han ju farlig. Mm. Gick i djupled. Snabb. Och han gjorde 2 mål. Så att det är alltid bra för strikers att göra mål. Mm. Och han såg ganska klinisk ut i avslutet. Jag tror han hade 1 eller 2 lägen till. Så han gjorde 2 mål på sina lägen. Och det är bra. Mm. Sen så vi har inte tränat så mycket än med han liksom. Mm. I och med att U21-matchen var ju tisdags, va? Ja, stämmer. Mm, och sen var var det återhämtningsträning onsdag för dem. Ledigt igår och så tränar vi idag. Så att man har inte sett så mycket. Inte, precis. Ingen känsla än så länge. Nej, men som jag sa, såg han på U21-matchen och då tyckte jag att han såg bra ut. Så att, Du, det känns så konstigt att säga hej då nu, men det är det ju inte. Det behöver vi inte göra. Nej. Det är 5 matcher kvar och vi får se vad som händer. Mycket men gillar dig. Tack för att du tog dig tid. Och tack för att ni tittade. Vi ses på söndag när jag ska komma till Kalmar 3:00. Ha det bra.